Nordpol her, god venner, så skal jeg for dere fortelle hvor den finlandssvenska stammen en dag stod innfør at velge mellom et nytt modersmål og en plågsam kamp for en osäker överlevnad. Det var 2012, ja, ett blodigt år som sagt, och inför presidentvalet publicerades ett kontrakt. Det var Timo Soini och de blåvita pastillkrigarna som hade grävt fram det. Där stod så här: gamle gosse Väinämöinen, det är jag, Gud, som skriver. Nu ska jag tala om för dig hur du bäst din tid fördriver. Det blir hårda bud, så packa med dig din tandborste. Detta land som du betrampar, just det här med tusen sjöar, skogar, åsar, renar, älgar, pölar, snö och många öar, från ishavet i norr till Ladoga i öst. Ja, ända ner till Bengtskär hänger fröken Suomis bröst, Narvas hed, Polens sand, Leipzig slätten, Lützens kullar, bark i brödet, memma kalakukko, mammas kött i bullar. Det här är ditt land. Du ska ge på snotte åt alla som kommer ens i närheten. Sagt och gjort, sa kandidaten, höll predikan på stan. De blåvita hölls hemma, men de bloggade som fan, och det gav önskat resultat. Vi fick en sann president. Kapitalet försynt nog tog sig kvickt utomlands. Ja, killarna med stålar, de syntes ingenstans. Och det var inte så dumt i och för sig, för nu börjar här och hända saker. Österbotten ockuperades, man byggde en mur. Den heliga staden Vasa delades mitt itu. Svenskar i lag syd och finnar i lag nord. I allra sista stund undvägs ett folkmord. Det var en ilsken lappomov som hade trängt in på den södra halvan. Men kyrkan öppnade dörrarna, släppte in alla sen. Fast de hade ingen tv, så folk gick hem igen. Där på bönesoffan satt de sen med fjärrreglage i hand. Antennerna var riktade mot Svealand. Och denna ritual upprepades minst 5 gånger om dagen. På huvudstadens gator blev rensningen kort. Vi gavs ett ultimatum: det är bäst att ni flyttar bort, eller så lär ni er Kalevala utan till. Men vi blev kvar, vi höll motstånd, vi belägrade en siva. Men sen när de tog oss så blev det mindre kiva. Kulhål i skallen, det fick varenda neger. Och vi som kunde svenska, vi skickades på läger till Västhåboland, bättre känt som den Pargasaremsan. Och vardagen på Östbanken blev allt mer trängd. Muren, den växte på höjd och på längd. Vägspärrar i varje hörn och ilskna soldater. Sten i glashus och krossade tomater. Men det fanns ännu de som trodde på en fredlig lösning. Partiet sa åt folket: ni kan lita på oss. Folket gav en sista chans, fast de helst skulle ha vilja slåss. Och Effe som stått för folk, det fick istället stå för frihet. Men Steffi, han var sur nu och han skrev ut sig ur partiet. Han kom med på den allra sista färjan ut i skärgårdshavet. Men ute där bland holmarna var stämningen sval, trots att även där hölls rätt så fria val. Som Frihetspartiet vann, men nu bröt helvetet lös. Sluta jomsa med fascisterna, det ger inga resultat. Nu tar vi och försöker med terrorattentat.
Bilbomben utanför mediecentret i Salon var bara början. Till kärring kom flygvapnet och flottan som sköt med precision på allting som rörde sig, ja, till och med på kon. Och varje kväll vid åtta tiden inleddes utegångsförbud. Men flyktingarna var så många att de inte rymdes in i husen. På Nagu alena fanns det över 70 000. Det patrullerades i kyrkbyn med ledarrock och piska. Om fånglägret i Kirjaisbukten hördes folk viska. Och snart utbröt svälten, förbjudet att fiska. Verkställan bestod av patrullbåtar och minor i vattenbrynet. Och en skola bombarderades, även läraren låg död. Och nu fick Steffis terroristgrupp även den demokratiskt stöd. Och Nylandsbrigad gick en martyrernas parad. Det medlades både här och där, men det var ganska svårt. Herr Stubb fick ett Nobelpris för att han försökte så hårt att vara kaveri med alla. Mest förstås med Washington. En stat, två stat, tre stater, förslagen bor många. Men alla dessa lösningar, de tycktes ganska trånga. Kriget, det var verklighet, det var alls ingen dröm. Men hur fan kan man ha en stat som bara består av korpusström? Det kan jag inte förstå. Nej, det förbigår mitt mjäll. Här slutar min rapport och jag antar ni förstår att vi inte ser någon lösning här än på flera år. Våldet trappas upp i en så kallad spiral. Antalet döda är nu ett fyrsiffrigt tal. 187 finnar, 1312 vita. Ja, och så några bruna då som aldrig han smita. Allt som allt han 30 000 fly innan EU stängde portarna. Nu undrar ni förstås hur förloppet kunnat stoppas. Om jag bara hittar på, ja, ni kan ju alltid hoppas. Men Guds ord till världens folk har jag inte översatt själv.